Mitt namn är Åsa Maria Hedberg och jag är yrkesverksam som konstnär med bas i Gamla Lokstallet i Hammerdal strax norr om Östersund. Och nu ska jag berätta om samtidskonstprojektet Hemma Utrikes Hammerdal. Så då börjar vi där, Utrikes. Det här är Röda torget, en del av ett stort konstprojekt i Köpenhamn. Där konsten används för att gripa in i samhällsstrukturen för att lösa problem och agera katalysator för olika möten. Hemma Utrikes Hammerdal är den typen av samtidskonstprojekt. Hammerdal är en av länets största konstföreningar. Många konstnärer har verkat och verkar här och intresset för konsten är stort. Men vilket mörker! I Hammerdal så finns inte ett enda offentligt konstverk. Förutom möjligen den här belysningen på vattentornet. I en god kaka så behövs en massa goda ingredienser. Det här är ett samtidskonstprojekt och det handlar om integration. Det ska bli en byaspegel. Det har barnfokus och så blir det också en miljö- och hälsoförbättring för byn. Om man flyttar till Hammerdal så får man ofta frågan vart man kommer ifrån. Och om man har någon koppling till byn, hur det kommer sig att man flyttat hit. Många har bott här i generationer. Folke har bara bott här i 65 år. Han kom hit flyttandes från Ångermanland. Andra har kommit hit lite senare och flyttat betydligt längre och av olika orsaker. I byn finns människor från Thailand, Holland, Lettland, Uzbekistan, Tyskland, Danmark, Etiopien. Listan är oändligt lång. Hammerdal känns ofta lite skönt exotiskt, utrikes. Och det är den samtida tolkningen av begreppet Hammerdal utrikes. Hammerdal har också otroligt många barn i alla åldrar. Och 2012 kom en babyboom som fyller förskolorna till bredden. Barnen har en särställning i det här projektet. Joel här får ibland symbolisera hammerdalingen, men som ni förstår så känns han inte alldeles helt heltäckande att återspegla hela byns själ och oss alla. I projektet tänker jag mig ett antal insamlingsstationer, mötespunkter där folket, föreningarna och företagen får ge sin bild av sitt hemma. Jag ser framför mig en sorts interaktivt konstverk som en byaspegel med fällflärpsteknik som visar en ny bild varje dag 365 dagar om året. En sorts själspegel för byn där alla har fått lämna input. Och då är barnen som sagt var extra viktiga. Tanken är att lämna ett antal dagar fria till grundskolans personal och elever där de kan visa vad de arbetar med för tillfället, olika läroteman. För allting hänger ihop i en liten by. Grundskolan, som tog det var byns största arbetsplats, ligger som grannfastighet till fabriken NVP. Och konstverket är tänkt att bli placerat här. Och då blir det den isolerande konstruktionen runt de här tre cyklonerna. Och väl synligt i byn, bland annat från skolgården. För på så sätt så löser man även ett hälso- och miljödilemma i byn. Fabriken ger ifrån sig en ton, man håller sig under sina gränsvärden. Men ungefär en femtedel av alla vuxna är extra känsliga för bland annat sådana bakgrundsljud. Och sen menar jag att vi måste komma ifrån den här bilden. Att Hammerdal ska inte längre vara möjligt att bara swisha igenom med bussen och att man inte känner till vad som händer här. Jag tänker att alla måste känna sig hemma i Hammerdal. Konsten kan verkligen gripa in och förändra olika samhällen, samtidskonsten. Och det har andra orter förstått sig på. Och här är ett exempel på en puckelfotbollsbana som ligger längs ett cykelstråk i Malmö. Ett konstverk som ska främja integration just. Så tackar jag för intresset. Jag har redan stoppat mitt frö i jorden
Och en liten planta har börjat gro och titta upp. Och jag undrar nu om du vill vara med och vattna. Jag söker samarbetspartners, ekonomiska medel och all annan tänkbar input. Följ gärna projektet.